Välkommen till ett nytt videoklipp här på min kanal. Idag tänkte jag börja med en lite ny Minecraft-serie på min kanal. Nämligen Hardcore Challenge. Och jag körde med en bonuskista. Jag kanske inte skulle ha gjort det. Jag kanske kommer bara få många hatkommentarer nu. Men då hittar vi den kistan. Så tar jag sakerna där. Så kör jag. Kanske här uppe. Nej. Det är parkour inte. Men... nej, var ska man placera den uppe på ett berg när jag börjar nere? Kanske här nere. Ja, här var den. Och en fackla. Trä, lite mat. Allt är bra att ha. Ta det där, det där, det där. Och det där så sticker vi. Men om ni inte vet vad en hardcore challenge är, så är det att man ska försöka överleva så länge som man kan. Och när man dör helt enkelt, då är serien slut. Så då kör vi igång, tyckte jag. Och anledningen till att jag inte körde på Let's Play-servern, för att det blir mycket konstigare. När jag skulle spela in en annan Let's Play-avsnitt så blev det bara konstigt. Och hoppas att ni förstår det i alla fall. Nu dödde jag lite spämmat. Och ska jag göra läder igen. Men... vi bo. Det här tycker jag är ett bra ställe att bo. Ner nära till skog. Och kol har vi där. Ja, och grottor där. Ja, ja. Bra, bra, bra. Vi har bara en liten sån här workies. Kör upp den där. Gör sådär. Gör en sin pickaxe. Och jag vet. Jag kan ju plantera träd här också. Jag har säkert fel. Jag brukar ju aldrig plantera träd. Om det är det jag gör, men jag vet inte. Men så, nu har jag pickaxe och tre sten. Att börja med, så tar jag kol sen och grejer facklor och sånt. Kan jag ha ett svärd också ifall jag träffar på några elaka mobs. Potatis var det sämst. I matväg typ. Typ, eller ruttat kött är mycket zombie. Jag har en känsla av att jag inte ska vara nere i grottan. Än, utan att kanske göra ett litet hus på det hemma. Bara ett litet hus. Jag behöver ett mindre hus, håller jag på med. Så att allt mitt trä ska räcka. Jag tog inte så mycket. Så, tre block. Jag vet att jag gör ett litet hus nu, så ni behöver inte skriva det i kommentarerna. Jag vet att jag gör ett fullt hus nu, så ni behöver inte heller skriva det i kommentarerna.
Oj, det är jättefult. Tröttsamt, jag får ju bli ett sten nu sist. Och förlåt att jag var tyst lite där, jag bara tänkte på en sak. Jag vet att jag är lite tysk, men det är bara så att jag ska vara säker. För det kommer, jag kommer ju knappast överleva jättelänge för det här. Det skulle vara coolt om jag lyckades ta mig till slutet och döda andra draken. Fast utan att dö är det jättesvårt. Och nu behöver jag mer träflaska fan. Redan växt. Det gillar vi. Mycket. Gud vad snabbt träden växer här. Och då gick den sönder. Det här ser säkert ut som ett sådär noobhus, men bara för att hålla mig säker. Boom. Och så får jag min säng här och så får jag sätta en furnace där. Och en kista. Eller så sätter jag en kista där och jo, ja. Jag får nästa bli nog bra. För att vara lite mer säker i en hjälm. En läderhjälm. Men då, jag vet att jag bara blir lite mer säker. Men... får du duka. Nu letar jag efter kolon och undrar vad jag håller på med. Alltså solen går ju snart ner, jag har ingen kol. Och en fackla. Ska döda fåret på vägen. För då får jag ullmat, fick jag bra. Och så kan jag nog gå ner och mina lite. Nästa då. Här får du mer kort. Kom igen, ta mig skyndare. Jag tar mer kol sen helt enkelt. Något säger mig att jag skulle ha försökt att skaffa... vad heter det? En säng. Fast jag kanske ska avsluta här. Jag har spelat in i 8 minuter och nu börjar det bli natt. Fast det var det jättekul och tur att jag överlevde. Så fortsätter jag helt enkelt någon annan dag. Och jag vet att det blir i alla fall lite längre video än igår. Så vi syns i nästa video. Ha det bra. Hello.